för att spela Yellow Submarine på piano. Vi börjar med ackordet som heter A7. Det är cis, det är E och A. Vill man ta ett lite mer avancerat ackord så tar man och lägger till tonen G. Man kan också lägga till en baston med vänsterhanden på ett A. Nästa ackord är ett D. Det är D, fis och A. Och så kan man ta, vill man komplicera, tar man ett D i basen. Sen har vi E-moll. Vi går på tonen E, E, D, B. Och ett E i basen. Det är de tre ackorden som används. Och så här blir det när man spelar. In the time.